En liten enkel test av KI 6000. Kommer skärpan in kanske. Där. Så. Kapacitiv givare. Plexiglasskiva, kanske 3-4 mm tjock och sen är det träspån då på baksidan. Och i det här fallet så vill jag att den ska aktiveras när det inte finns något spån på baksidan och det syns ju med den gula lysdioden då. Och ja, men det är lite läckert. Man kan ju alltså se vad den i det här fallet då så brytläget är 4 mm ifrån kanske. Tar vi skruvmejseln här då. Där så kan vi ju ändra så brytläget är bara 1 mm ifrån. Likväl som att vi kan ska vi se här. Kan få brytläget. Ja, precis. Här kan vi få brytläget där borta då, men vi måste ju kalibrera den mot plexiglaset så då ska den ju sitta på samma avstånd här då. Och jag kan ju inte testa med centimeter avstånd, men när den kommer ner där så ska den bli grön. Så om jag försöker då röra den här på samma avstånd från plexiskivan här, så till och med så här går det liksom typ 10 mm ifrån plexiskivan. Ska den ligga dikt an? Så vill jag ju att den ska dra när den är i det här läget då. Distinkt, kanske så. Och sen kommer den ner till spånet och då går den distinkt över. Så det verkar bra. Trevligt.